Och vi ska gå från en sång till en annan, för jag gissar att många av er minns den här hitlåten. På gatan där jag bor, där bor ingen som är ensam. Där bor det bara människor som håller av varandra. De rastar sina hundar i parken här bredvid. De håller alla löften, men givet till varann. De åker ut till landet och utomlands ibland. På gatan där jag bor. Ja, just det. Lina Philipssons På gatan där jag bor, som släpptes för nästan 20 år sedan. Nu har den här poplåten blivit tv-serie som har premiär idag. Jakob. Hallå. Hej. Hej. Vad gör du? Jag ska möta upp Matte. Vi har ett stort jobb på gång, så kommer kanske vara borta ett tag. Du. Ja? Vad är det här? Men vadå, ska vi spela spel nu eller? Jag är för gammal för det. Ja. Jag är lite för gammal för att vara den hemliga pojkvännen. Visst, och i huvudrollen så ser vi Lena Philipsson. Varmt välkommen. Tack. Du satt och tittade och log. Ja, ja. Minst tillbaka. Ja. Mm-hmm. Hur känns det? Du gör liksom debut nu som huvudrollsinnehavare. Premiär idag. Publiken ska få ta del av ert arbete. Ja, men det känns ändå bra tycker jag. Mm. Det känns pirrigt såklart att serien faktiskt kommer nu. Och man börjar tänka tillbaka just på hur det var när vi spelade in det och så, olika scener och sådär. Så att, Berätta lite om handlingen och också om din karaktär, Nina, som du spelar. Ja, jag spelar en karaktär som heter Nina som lever i ett villaområde i en mindre stad. Och där grannarna då samverkar väldigt mycket och umgås. Och de har loppis tillsammans och kräftskiva och så vidare. Och Ninas man, hon har två stycken barn också. Ninas man har gått bort sedan 4-5 år tillbaka i tiden. Och då har grannarna verkligen steppat in och hjälpt henne med otroligt många saker. Hon har varit under isen. Och nu har hon då hemligen börjat dejta någon. Och då vågar hon inte riktigt säga det. För hon är rädd för att göra grannarna besvikna nu. När de inte behöver hjälpa till lika mycket. De har ju liksom hittat sina nya roller i allt detta när de har hjälpt henne. Men så att hon håller det hemligt, vågar inte säga, och det skapar naturligtvis en massa konflikter. Ja, det kan man lugnt säga. Det ställer allt på sin spets lite i hela området. Ja, men så blir det ju när det uppdagas, så blir det ju en massa saker som måste tröskas igenom känslor. Ja. Just det. Men, och den är ju baserad på din låt som vi fick höra här, din Orups låt, den här På gatan där jag bor. Hur kändes det när någon ville göra serie av den här musiken? Ja, som en överraskning liksom. Naturligtvis att det grundade sig på själva den låten. Men annars att jag fick den frågan passade mig otroligt bra. För jag hade ju faktiskt varit nyfiken på och funderat på det där med att våga spela i någon dramaserie. Undrar hur det skulle kunna vara. Så jag var liksom mogen att plockas kan man säga. Så när jag hade det här mötet med Mikael Neville som har skrivit manus då, och som fick den här idén, så kände jag direkt att absolut, det här kommer jag säga ja till. Otroligt att han har känt sig inspirerad av just den låten. Det var ju verkligen ett sammanträffande. Men vad roligt, så du bara kände, men det här nappar jag på direkt. Absolut, det gjorde jag faktiskt. Vad tror du det som har gjort att den känslan landade i dig då? Ja, men jag hade funderat på det och jag vet också att jag hade aldrig vågat göra det här för 20 år sedan till exempel. Då hade jag varit alldeles för rädd och feg och inte vetat om jag hade fixat det. Men nu kände jag att jag skulle nog kunna våga kasta sig ut. För det är ju det handlar om. Att
vet att man kan fixa vissa scener och ta det på allvar och inte bli för rädd och orolig. Ja. Så att jag var nog bara redo för det, kan man säga. Vilka har varit utmaningarna då att gestalta Nina som person? Ja, men det är ju alla de här mer som jag också dessutom jag har sökt mig till, de här möjligheterna att få testa och göra mer känslosamma scener, allvarsamma. Det här är ju ingen komik, utan det här är ju seriöst, och jag ska vara ledsen eller förtvivlad eller allt det där var ju såklart en utmaning, för det hade jag ju inte gjort. Men jag var samtidigt då väldigt nyfiken på det, så jag var ju villig att verkligen testa. Men självklart var jag ju nervös första gången jag visste att nu kommer en sån där scen som jag vet är lite mer ovan för mig. Det lite var utmanande sådär. Ja, precis. Så att, lite nervös var man ju, men alla i teamet jättebra. Jättebra stöd från regissör Lena Koppel och alla fantastiska skådespelare som är med. Väldigt härlig grupp med människor som, jag menar, man blir ju också bättre när man spelar mot någon som är duktig. Ja, men det är ju väldigt många etablerade skådespelare i serien. Ja, vad fick du för hjälp av dem och vad lärde du dig? Ja, men förutom att man kanske blir bättre själv då när man spelar mot någon som är mycket bättre. Så ja, men jag tyckte det var ganska kul att vara på inspelningsplats och lite spionera på de här professionella människorna. Och se hur de kanske valde att spela eller hur mycket de rörde sig. Alltså små detaljer som jag tittade på. För det jag tänker på när jag ser dig gestalta Nina, det är att hon är ju inte liksom, hon använder inte så många ord egentligen, utan hon uttrycker sig väldigt mycket i sitt ansikte. Ja, så kanske det är, ja. Tyckte du det var det extra svårt? För jag tycker egentligen inte. Tvärtom, jag kan tycka att det passar mig ganska bra faktiskt. För att jag egentligen så är jag inte alltid så verbal. Alltså, när det kommer till känslor. Jag är ju mer stillsam, lågmäld, om vi pratar energi, som jag har också privat. Även om, som jag säger, jag har blivit mer pladdrig med tiden, mer öppen. Det har jag verkligen blivit. Men ändå så känner jag, nej, men energin stämmer ju, att man det är mycket känslor invärtes. Som inte man nödvändigtvis sätter så många ord på. Men ett lite mer obekant ansikte, det är ju din motspelare, Ica Willy, som då spelar din nya kärlek. Hur var det att spela mot honom? Jättefint. Han är en finsk underbar man, tjusig också lite så här. Och så det var ju nervöst, vi skulle pussas också. Ja, ni har några intima scener där. Men jättegullig, jättesnäll. Ja, det gick jättebra, tyckte jag. Det flöt på. Ja, men det är på. Ja, det är ju ett stort steg i din karriär att gestalta en huvudroll. Men ett annat sånt är ju faktiskt också att du ska ut på världsturné med Per Gessle och Roxette och framföra Roxettes älskade låtskatt. Ja, det ska jag. Hur känns det? Ja, men det börjar ju bli lite närmare nu. Turnén är i februari-mars och vi repar i slutet av januari. Vi har ju redan börjat med vissa förberedelser, men skarpt läge blir det ju inte förrän vi repar med hela bandet. Så att det är mycket så här spekulationer nu när man pratar om det. Hur blir det? Hur är det? Jag vet ju egentligen inte än. Det verkar lovande so far, men sen så ska jag ju sjunga låtarna också. Och det är lika stor del som det är otroligt fantastiskt att få göra det, så kommer det också vara lite småläskigt naturligtvis. Med förväntningar eller att alla ska vara nöjda och så. Men ja, jag kastar mig ut och gör det också. Ja, och det är väl någonting som du liksom gör ganska ofta, känns det som, med tanke på vilka olika saker som du tar dig för. Vad är det som driver dig i att våga utmana dig sådär? Ja, men någonting som jag har märkt är lite av en röd tråd under alla mina år i den här branschen. Det är väl att jag har den där lusten att vilja hitta någon ny väg framåt som kan vara utvecklande för mig. Och som jag då blir nyfiken på. Så att jag tror det är mycket det att tanken på att jag skulle göra allting på exakt samma vis hela tiden, det känns trist. Så jag har något
slags naturligt sökande efter att tänja lite på gränserna, kliva utanför boxen lite och ja, det där har vi ju inte gjort innan, eller den där idén, ja, det då skulle folk bli överraskade. Sånt tycker jag är kul. Ja, det är modigt tycker jag. Stort lycka till framöver med allting, Lena Philipsson, aktuell i På gatan där jag bor, som alltså har premiär på Viaplay idag.